Han hälsar glatt i korridor. Som bakgrundsbild har han sin son. Han kan mest om EU i Borås. Men han fick stanna hemma från Hallandsås. För jag är Roger Klappamän. Om ni tycker att Jonas inte har någon koll. För jag är Roger, kom igen. Om ni känner att sossarna är på gång. För jag är Roger, kom in med en IFB. Vinner matcherna med 10-0. För jag är Roger, kom och se när triorna levererar gång på gång. Med sin Volvo kör han en sving. Till ett möte med sitt kyrkogäng. Han har en fräsch, kort, grå frisyr. Men hans humör går alltid överstyr. Det är sant. För jag är Roger Klappamän. Om ni tycker att Jonas inte har någon koll. För jag är Roger, kom igen. Om ni känner att sossarna är på gång. För jag är Roger, kom in med en IFB. Vinner matcherna med 10-0. För jag är Roger, kom och se med triorna. Levererar gång på gång. Nej, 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 vad händer? Lajorna, de glider ner. Vladimir, vad gör du? Gå ut ur Krim. Mustafas flippa, den håller. Den håller klass. Och jag säljer glass. Ingvesson, vad händer? Gå ut ur muff. För jag är Roger Klappamän. Om ni tycker att Jonas inte har någon koll. För jag är Roger, kom igen. Om ni känner att sossarna är på gång. För jag är Roger, kom in med en IFB. Vinner matcherna med 10-0. För jag är Roger, kom och se när triorna levererar gång. Jag är Roger Klappamän. Om ni tycker att Jonas inte har någon koll. För jag är Roger, kom igen. Om ni känner att sossarna är på gång. För jag är Roger, kom in med en IFB. Vinner matcherna med 10-0. För jag är Roger, kom och se när triorna levererar gång på gång. Oj, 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 mobilen. Den ringer nu, pling. Det är min son, måste hämta på Landvetter. För han är bäst. För jag är Roger Klappamän. Om ni tycker att Jonas inte har någon koll. För jag är Roger, kom igen. Om ni känner att sossarna är på gång. För jag är Roger, kom in med en IFB. Vinner matcherna med 10-0. För jag är Roger, kom och se när treorna levererar gång på gång. Klappa med om ni tycker att Jonas inte har någon koll. För jag är Roger, kom igen. Om ni känner att sossarna är på gång. För jag